Min pappa dog. Det trodde fel. Och han var en bra man. Hygglig. Jag var lycklig! Jag var glad! Vad jag än var, jag var jävligt glad. Och tiden hade ingen mening och formen hade inga skepnader. Men jag var fortfarande jag. Kan du förstå det? Jag kan ingenting om det här med teologi eller andra dimensioner. Men jag tror att... Nej, jag vet att jag var i himlen. Jag vet ingenting om teologi eller andra dimensioner eller vad fan, men... När jag blev utsliten ur himlen av mina vänner, det vet jag. Att kunna sitta och diskutera bonusupplägg som i Dometic samtidigt som företaget håller på att gå i konkurs är helt enkelt absurt. Precis. Du gräs också. Då måste man väl ta in någon. Då får man ta in en artist eller något som gör det. Ja. Och säga att det är okej att faktiskt göra det också. Ja, alltså. Att det här är inte möjligt för oss. Alltså. Det är inte vårt jobb. Men då får man få dem att tänka om. Ja, ska de kunna göra det? Har de gjort förr? Jag var varm. Jag var älskad. Nej, jag förstår ingenting om det här med andra dimensioner eller teologi. Jag tror jag var i himlen. Jag vet att jag var i himlen. Och att vi hade en del saker gemensamt. Men det var alla de andra dimensionerna som vi tog med oss från våra liv som gjorde att det fungerade. Alla de där skillnaderna. Förresten, jag håller inte med dig alls överhuvudtaget. Alltså när det kommer till giftermål. Mitt kommer absolut, absolut att funka. För det vi... Ja, oh, vi kommer... Jag ska jobba på NASA och vi ska bo på en hästranch. Och han får göra vad fan han vill. Allt här är så hårt och ljust och våldsamt. Allt jag rör vid, allt jag känner, det här, det är helvetet.